fester och sen sa de på Pools att några skulle gå. Och det betydde Carl Johan, Andreas och jag. Jag hade inga barn då, men Carl Johan hade två, så det tog hårt på honom. Det var nästan alltid svart i tankarna på Långedragspaviljongen, där jag nästan alltid satt med pensionärerna under båtsäsongen.